Jag vill ta upp två saker. Ett, jag är utvald av Jesus. Det har jag tagit upp tidigare. Och jag fick en dröm bara för några nätter sedan. Att Jesus kallar mig ond om jag inte lyder honom. Och mitt straff i helvetet kommer bli mycket värre än för en vanlig kristen som hamnar i helvetet. Som inte lyder Jesus. Om jag inte börjar lyda Jesus helhjärtat. Som jag gjorde en gång i, ja, förr i tiden. Och jag vill även tala om det att Johannes 14:6 står det att Jesus är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom honom. Så att följ Jesus, utvald eller inte. Du måste följa honom. Det är den enda vägen till himlen. Och be gärna för mig liksom att jag tycker det är lättare att följa Jesus. För det är fruktansvärt tungt. Och ja, det var bara det jag skulle säga. Gud välsigne er.